Finns det ett himmelrike? Det, när Jesus talar om himmelriket eller Guds rike, så är det någonting som bryter ut och breder ut sig i och med honom. Att tack vare hans liv så blir det en ny sorts närhet till urkraften, till Gud. Även i andra religioner finns ju den här närheten, och de har andra svar på det, men det liknar det här med att etablera en grundrelation till den här yttersta, det här yttersta varat, den här urgrundkraften, den här totala sanningen, det här som kan vidga sig så stort. Och jag tror att vi kan erfara det där, att vi kan erfara att vara nära, att komma närmare den här livsnerven, den här djupförankringen. Man kan känna när man är närmare det och när man är längre bort från det. Och döden är ju en gräns i alla människors liv. Och då är det möjligt att det där fullkomnas. Man står mitt för det. Och jag tror att vi står mitt för Kristus. Att det är totalt öppet mot levande Gud. Livsnerven är totalt frilagd. Tror du att det är en fysisk upplevelse? Eller är det en upplevelse vi inte greppar? Ja, det är ju fysiskt för oss. För det enda vi kan uppleva är fysiskt. Vi kan inte uppleva någonting som är helt spirituellt eller bara andligt. Utan det är alltid med hjälp av våra känselselektorer och vår smak och vår lukt och vår hörsel som vi upplever saker. Så vi känner ju ingen annan upplevelse, erfarenhet än den fysiska. Det är beroende av trumhinnor och luktorgan. Så att är det någonting annat än fysiskt, så är det en kategori som jag inte förstår vad den är. Men så kan det ju vara, att det är en helt annan kategori som är bortom våra sinnen. Fast det vet jag inte hur det är.